jag att jag gör så, jag lämnar över till dig Susanne. Varsågod. Tack så mycket. Ja. Hallå. Härligt att se så många människor som representerar lite nästan hela Sverige. Lite från olika ställen. Ja. Känns det bra? Känner ni alla branschen tidigare? Inte riktigt. Inte riktigt, nej. Men nästan. Ja. Jag känner inte er, jag känner ju några här. Jag känner Johan. Ja. Och lite andra här från Tilt. Man kan säga att jag har ju varit med dem under en väldigt lång resa. I deras arbete, i deras sökande efter någon slags identitet, kan man säga. Eller vad det nu är ni letar efter. Men, och det har varit väldigt spännande. Och då har jag varit med lite som ett sånt här kreativitetsmangel, eller vad man nu ska kalla det, som sätter igång processen, vad som är där och inspirerar. Som tvingar fram ibland lite mer lust och passion i arbetet. För det behövs. Och det var lite det jag tänker prata lite om här. Vad som krävs lite för att frigöra den här kreativiteten som behövs. Ni ska ju själva vara de som jag, om jag är liksom en människa utan kultur eller så, men utan som inte riktigt förstår, då ska ni ju vara där och hjälpa mig att förstå eller... Ja, det är lite mer intresserad kanske. Ja. Lär mig något nytt kanske och så vidare. Och då krävs det ju att man känner sig själv och har liksom tillgång till sin egen kreativitet. Liksom, och för mig handlar det om hjärtat, eller hur? Ja, men det är ju två sätt. Jag brukar rita upp det. Jag gillar ju att illustrera processer som jag jobbar i. Och jag kan säga att jag improviserar totalt. Alltså, det är det krångligt så får ni säga ifrån. Eller om ni inte förstår själva budskapet bakom. Är det okej? Okay? Ja. Bara en liten undersökning. Alltså hur kreativa känner ni er själva som människor? På ett ungefär. På en skala 1-10. Nej. Det säger man. Nej, när du är liksom. Ja. Nej, men det är så. Vissa har det. Andra får jobba. Men. Och locka fram den härliga. Ja, det är underbart. Ni andra, ni söker. Ja. Ja. Ja, det gör ni, ja. Är det genomsnitt du vill ha? Ja, men liksom, nej, men spontant, just nu. Hur kreativ känner du dig? Ja, men det är i närheten. Det är i närheten, ja, men det känner man, ja. Nej, men faktiskt, det måste jag säga. I detta rummet nu, jag menar, nu är ni här och slipper sitta själva på era kontor. Och liksom, nu har ni, men det är så, vi behöver varandra. Vi behöver gemenskap. Liksom för att få spegla oss i varandra och... Ja, men lite så kan man säga, rita upp det lite så här i den här processen, att det kan vara lite för att frigöra och känna den här inspirationen och kreativiteten. Så som jag sa, så tror jag att det krävs väldigt mycket hjärta att leta in i sitt inre, va? Ja. Alltså, vad är det vi vill förmedla? Vad vill vi ge människorna som vi möter? Va? Vi håller på nu med en rörelse, va? Vi är ute och rör oss. I världen och försöker få världen att röra sig lite mer i någon riktning. Men så, och då behöver man, så vill, om jag får lite diagram här då. Här har vi, oj, du ser att Tilt har lite, det är mycket tiltad här måste jag säga. De jobbar med det hela tiden, det är där tiltad man ska byta perspektiv. Va? Men som jag säger, här tar vi då hjärtat, va? Som en... lite, ja, bubblar, men ja, det är en liten sån, vad heter det, bil där jag skiter. Och här har vi då det som ibland sätter lite käppar i hjulet för det här hjärtliga arbetet då. Och det är våra hjärnor! Jag ritar den lite så konstigt, det är hjärna där, va? För på något sätt är det så att när vi börjar tänka lite så här, men... Alltså det är då vi hittar hinder, begränsningar, som du sa, finansiering. Det är ju lätt att
liksom då stoppa sig redan innan man ens har prövat. Det är lätt att börja analysera och liksom, ja, och så har man utvärderat det redan man ens har testat och så vidare. Så där kan hjärnan bli ibland ett hinder. Man har lite inarbetade spår i hjärnan också. Tankemönster som man lite så faller in i då. Alltså, nej, det har vi gjort innan, det funkar inte. Nej, och jag har inte den talangen, så det är bara att skita i allt. Alltså man har... Så va, och då kan man rita en liten kurva då, alltså, som ser ut så här. Att har man då, mycket, här har vi en person som har väldigt mycket, mycket hjärta då va, och lite lagom hjärna. Ja. Så mycket hjärna där. Det var, det kan bli fel, men ni fattar. Men, sen är det ju då lätt att man börjar använda hjärnan då va, när man har använder liksom bara gott på lust och kärlek och känsla som vi gör nu. Nu är det ju inte så mycket hjärna här inne. Men alltså, och då börjar vi tänka, men vänta nu. Här sitter vi i Göteborg. Va? Det var mörkt där borta. Va? Och så var det ju kul att vara här. Men sen när jag kommer hem, hur ska jag bevara den här göteborgska känslan? Nej, det går inte för då. Eller jag vet, nu ska jag inte säga något. Nej, men nu är det till andra ställen då. Och där finns det... Nej, men vi börjar tänka på de andra vi möter, våra kollegor. Ni har kanske andra uppdrag som ni måste dessutom koncentrera er på. Och så har vi då pengar och så vidare. Och nu är det lite att hjärnan tar över oss. Det är något gammalt där, va? Det är en konstig grej. Men det är lite som en sån... kul, ja, och så va. Och som jag sa, att här brukar det vara. Vad händer där då? När det sen går käpprätt ner i... Och då kan, som jag sa, vi har de här som kollegorna då va, med sina hjärnor då som påverkar er. Vi har då statens kulturerna med dem då som håller, som sätter käppar i, jag vet inte, pengarna här då va. Och då är det liksom hjärtat krossas och åker ner i där ja. Men då, för att vi inte ska hamna där, så har jag då uppfunnit ett litet vaccin, kan man väl säga på något sätt. Ett litet... försvar mot att hjärnan då, förnuftet, tar över. Hej då, tack. Men slapp. Ja, men det är så, det blir för mycket ibland. Man kommer väldigt nära. Och det kanske är det jobbigaste när vi börjar tänka och få någon slags självinsikt. Också va? Så den här det är ju hela tiden den här boken va? Vi åker... Ah, vi hittar liksom och sen här det går. Och så, ja, det blir för mycket så. Men jag har uppfunnit, och för mig var det så. Jag var väldigt som jag är, som du. Jag vet inte om jag har någon slags... ja. Men man hittar tvillingsjälar. Nej, men jag var liksom väldigt sprudlande och så naiv. I min ungdom då va, och så går, och så gör man olika saker, man träffar vissa människor på vägen och så vidare. Och jag har ju jobbat väldigt mycket med mig själv. Jag kan säga att det blev en vändpunkt i mitt liv. I samband med en relation som jag hade då. Min före detta man kan jag säga då. Göran hette han. Och, nu vill jag alltså, det här handlar inte om den typen av relation, men ändå vill jag ha detta lite som en symbol, som en liten metafor för vad som händer när man på något sätt kväver sin egen kreativitet och förmåga att utvecklas och sätta sig själv och andra i en god, härlig rörelse, va? För så kan det vara, ni har ju relationer, nu är ni en relation kan man säga, många, alltså, men det blir en relation, det är ni som ska liksom, vad heter det, ni ska vara de som står i bräffen, eller går i bräffen, eller vad heter, tillsammans, va? Ni står för någonting tillsammans, ni har ett gemensamt budskap, ni ska skapa någon samsyn och samarbeta, va? Och så vidare, va? Och hitta ett syfte med vad ni håller på med. Och i min relation kan jag säga att jag hade ett syfte och ett mål. Väldigt tydligt. Och jag rörde mig tydligt i vissa rörelser och så vidare. Men alltså i relationen, jag försökte utveckla. Och då är det svårt när man stöter på en annan person som liksom är som en betongklump som ligger
och har liksom inte den tillgången då. Och då får man göra ett val. Antingen så... Ja. Men det valet var ju ganska enkelt för mig, va? Och det var en morgon som jag vaknade upp. Som det blev satt på sin spets. Jag slog upp ögonen. Göran då bredde mig i sängen. Som en klump. Nej, det var han, men ni förstår. Ja. Och jag tittade då bredvid mig i sängen. Så var den dagen förstörd. Jag förstår att det är många som känner igen detta, va? Och det är ju en liten varningssignal. Uppvaknande, alltså vem är du? Varför är vi tillsammans? Och det blir inte den frågan ni ska ställa er. Men varför håller vi på med detta? Det blir ju ingenting liksom så. Och då kände jag att jag måste hitta ett sätt att ta mig ur detta. Och då kom jag på detta som jag ska ge till er nu. Jag är, som ni hör, eller ser, och är väldigt kreativ. Gillar att jobba med bilder. Jag sprang in på barnens rum. Vi hade barn då, eller ja, det har vi och jag hämtade ett rött papper, för det var lite den känslan jag hade där när jag vaknade upp bredvid Göran då. Tog en penna och ritade lite den här väldigt talande bilden för den känslan jag hade i våran relation. Så, den munnen. Ja, det är ju ganska talande, enkel, symbolik. Och det är bara liksom, ja. Det var lite så Göran såg ut också, när jag säger. Han hade väldigt högt blodtryck. Nej, men... det var inte så jag ville vara. Så ville inte jag vara. Och så är jag inte idag. Nej, så vad var det då? Jo, då sprang jag in på barnets rum igen. Och så hade jag ett grönt papper. Ja, varför? Men i alla fall, det var det som fanns. Men det, ni fattar symboliken. Ritade återigen en figur. Det är svårt här, så vi ser. Så. Ja, öga. Näsa och denna munnen, ser jag. Så, ni ser. Som vill jag vara sån här idag. Och jag vill bara att ni tittar på skillnaden mellan dessa två. Ja. För många är detta lite som en chock. Det är en aha-upplevelse. Det kan det vara så enkelt. Och ja, jag menar att det kan vara exakt så enkelt. Varför krångla till det och leva med någon jävla, förlåt, med en idiot som inte ger någonting. Det är som att vi ska ödsla energi på fel person eller fel projekt eller vad det är. Ta reda på hur det värt det. Vad är det vi håller och så vidare? Nej, då får jag fram hur det var det. Visa lite hur ni kan rent konkret skulle kunna jobba med. Om jag har till exempel, här har vi då en person som ni möter. Jag vet inte, det skulle kunna vara någon från som ska stå för finansiering kanske. Som, eller någon annan jobbig person. Någon kollega eller någon annan som ni måste samarbeta med i olika sammanhang. Jag vet inte, vem skulle det kunna vara? Har ni någon gemensam antagonist? Har ni någon sån fiende där? Det brukar man ha. Ja, det är någon politiker. Vad är det? Det är en politiker. Ni vet alla hur de ser ut. Lite så. Kulturministern. Det är kulturministern. Det är en kvinna, va? Ja. Jag lever liksom inte. Jag har tagit bort alla hinder. Jag hoppar bort över hela skiten och lever min dröm av skit. Men här är Lille Rot, hon har lite snäv frisyr, så jag ser det. Jag säger, det är inte lätt för henne heller. Det ska vara lite här. Lille Rot. Ja, men ni förstår att hon har en sån kärlek, liksom hon ska då kämpa och fightas och tillfredsställa allas behov. Det är lätt att hon tappar fart, att hon tappar sugen. Vem ger henne energi, va? Så att jag menar, så hennes svar blir nej! Varför då? Och så, för jag menar, hur ska hon orka ta, analysera och känna för alla? Så det blir
hennes sätt att svara. Och hur upplever vi henne då? Jo, som en bromskloss. Det är inte hennes fel som sagt, och hon har ju också ett litet hjärta här, va? Ett stort hjärta förmodligen, det tror jag. Och det slår hårt, men hennes hjärna är ju fullständigt överbelastad, va? Det går ju inte! Hur gör man då? Då måste man ju... Nej, men vad gör man? Jo, då, kära vänner, hjälp denna liljeroten att... Vi tar ett annat exempel. Det kan också vara, nu blir det lite känsligt här, men det kan också vara någon kanske i er organisation då, va? Som är fantastisk, detta är en tjej då, säger vi igen, för vi gillar, eller en, ja, lite både och. Ni fattar. Vi gör så ni fattar, som riktigt härlig, positiv tjej, kvinna, eller man, det är vad man vill, nej, jag behöver inte rätt, men jag brukar kalla henne för Bettan då, va, för ni fattar då. Positiva Bettan har vi här, va? Jättegod, glad, ser ju aldrig några hinder då, utan är kreativ till sitt, och har ett jättestort hjärta över hela sig, och liksom kan hjälpa andra, va? Hon ger en jättegod, sprider en fantastisk energi och atmosfär, va? Hon kommer med nybakade bullar varje gång man ses, och så vidare, och bjuder, och kommer med så många idéer, va? Hennes hjärna och hjärta är ett, va? Kan man säga på något vis, det lever i symbios. Hon har hittat något magiskt sätt att aldrig bli stressad, utan det är lugn och fin, och lyckas hitta pengar. Bara, alltså, så säger hon, nu var det någon som gav en massa löneförhöjning också dessutom, så hon själv rent privat kan utvecklas då, va, och ha en jättebra relation med sin man och springer på fritiden då, va. Hon fattar att det här med hälsa är viktigt då, och ser alla filmer och läser alla böcker. Ser alla föreställningar och dansar själv, gör hon ju också så bra. Ja, hon förhåller också sånt där på Dramaten och filmen, så det är jävla perfekt, va? Det skapar ju en massa andra avundsjuka, vad ska vi kalla oss, som här organister, eller så, men vad är det? Vi som jobbar med våran rörelse och har det trögt, va? Hon ska klara, då blir det en massa skitsnack här, va? I hela Sverige som ut mot denna stackars Bettan. Och då återigen, kära vänner, hjälp oss att acceptera även såna. Det skulle alltså lösa upp de knutarna där. Men frågor på den. Jag vill inte lämna er riktigt igen. Jag har ett litet bonuskort i rockärmen. Vi var inne på det innan. Jag känner att jag vill ändå ge er. För det är lätt nu, va? Ni är så... Man märker det finns, ni är taggade, det finns en vilja, en energi hos er som är helt magisk, skulle jag säga, va? Och det är lätt att vi då, som jag sa, dras med av det när vi är här i Göteborg och vi servade på olika sätt. Men som jag sa, det finns även en verklighet på hemmaplan då, va? Och lite för att kunna hantera den på ett bra sätt så brukar jag rita upp en realistisk bild av hur det kan bli. Och hur det kan kännas när ni är liksom de som ska bära upp detta ansvar med att få människor att bli lite mer bildade och ja, så vidare. Och då kan det kännas lite så här, va? Som att man står här på och så, vad ska vi säga, vad har vi idag? I fredag, måndag morgon, va? Tillbaka på ruta 1. Och då känns det lite som ett berg, kan man säga då, va? Som tornar upp sig framför oss, va? Det är väldigt spetsig liten topp. Och här, på andra sidan, det var jag som jag sa, det är där jag själv är. Det är dit vi vill ta oss. Här har vi den här fantastiska, det här hjärtat som jag talar om. För det är det som är mitt huvudbudskap, kan man väl säga, va? När man hittar vad man håller på med, va? Varför gör jag det?
meningen med allt va? Man hittar det i kombination med de här stålarna som vi, eller utryckarna, pengarna som vi behöver för att kunna gestalta det. Vi har alla människor nu som är så folkbildade här va, i olika små cirklar och rörelser. Och rörelsen är liksom en enda stor organism då, va, som sköter sig själv. Ni behöver inte hålla på. Ni kan ta pengarna och resa någonstans då, va, och utveckla er själva och så vidare. Det är bara så underbart med massa musik, jag kan inte rita riktigt säga, men det är musik, dans, glädje, ja, politikerna de har liksom fattat själva grejen, Liljeroth, hon har tagit time out och... Men alla mår bra, det vet vi. Plötsligt börjar människor må bra. Ni får Nobelpriset och så vidare för att vi har skapat det här med kulturen och hälsan, att det har... Ja, och så vidare. Men här står då ni lite måndag morgon och tänker, hur var det nu? Hur gör vi? Och så vidare. Plus alla era andra kollegor och intressenter som pratar så som inte förstår, lyssnar, utan drar lite er i bänken, drar ner er lite i den här skiten då. Men, ni och Krave är kanske lite mer på hugget här. Här har vi någon som är på väg upp från berget här. Kanske någon från Norrbotten. Ni är vana att kämpa. Nej, men ni är vana vid lite kajt och ni klättrar där så va. Har vi mer? Och någon här har kommit Östergötland. De är också lite så pigga då va. För de, man vet inte vilka är de. De är lite mer anonyma i Sverige. Så de ger sig på krå här va. Och här har vi då Tilt som ska vara så jävla på det. Och ni har ju hela tiden. Nej, men de ska vara så speciella, det var inte om namn och vad de här ena. Va? Nej, men det skulle de inte få, det blir lite konkurrens här emellan också Sverige. Vem ska hinna först, va? Vem ska det liksom bli så det blir? De sparkar lite neråt här, Tilt är lite så, men det skulle de inte gjort. Och här fanns en glaciärspricka eller något annat, och de ramlar rätt ner i det här. Här ligger en massa andra gamla skådebana människor. Dukat under va? Ja, så där. Ja, så kan det bli. Som sagt, det finns hopp och jag önskar er all lycka till va? Ni gör ett fantastiskt arbete och jag hoppas att jag får vara med under den här resan. Jag har ju varit med en bit nu. Det finns mycket mer kvar som du vet. Men ja, roligt är det. Så lycka till och ha fantastiska dagar tillsammans. Så hoppas att vi ses där ute i den kreativa kulturen och, ja, och så vidare. Tack ska ni ha och lycka till. Tack.